Hejsan. Ja, vi sitter här igen. Och vi hoppas att det blir lite fler gånger. Därför att stödet och alla glada tillrop som har kommit från dig, ni tittare, det klarar man inte av att stå emot. Det är helt fantastiskt. Det är faktiskt rent makalöst. Och jag är oerhört tacksam. Nu är det ju så vist att det är ju inte alltid bara jag och mina skrivarfingrar som kan prestera något. Utan det finns många människor som är otroligt mycket duktigare. Och jag skulle idag faktiskt vilja visa 2 avsnitt som inte är jättelånga men som jag tror faktiskt gör lite intryck. Det har det gjort på mig i alla fall, så jag hoppas att det gör det på dig också. Det första ramlade över återigen på Sky News Australien och det är skrämmande. Det är fullständigt skrämmande. Det är inte många minuter och det finns oändligt mycket mer filmmaterial för hur det landet har betett sig mot sina egna medborgare. Saken är ju den att det kanske ligger i deras DNA-historia. För är du vit i Australien så kommer du från 2 håll ursprungligen. Och det ena var fångskeppen med alla kriminella som man skickade iväg från England och så satte man dem i Australien. Och de andra var ju fångvaktarna då. Som ju heller inte var några intellektuella giganter säkert. Och som naturligtvis då, många år senare så har de ju naturligtvis vuxit ut, blivit fler och det finns många fina och bra medborgare. Men beter man sig på det sättet som vi ska se i de här små vidriga filmscenerna som jag nästan till varnar dig för. Ja, då undrar man om ränderna någonsin går ur. Jag har varit polis i många herrans år. Jag har inte backat om det behöver tillgripas våld. För det kan det göra ibland. Med busar, banditer och brottslingar och folk som ska göra dåliga saker. Men vanliga medborgare som plötsligt landets polis vänder sig mot med det mest urskillningslösa, besinningslösa våld och fruktansvärda beteende. Jag får erkänna, jag trodde inte att sånt fanns annars än i gamla journalfilmer från Nazi-Tyskland eller andra totalitära stater. Jag menar gamla Sovjetunionen, Lenins drömrike och alla kommunisters dröm. Nordkorea. Varför pratar man så lite om Nordkorea? Varför pratar man så lite överhuvudtaget om just Nordkorea? Inget alls. Det sitter uppskattningsvis minst 1 miljon människor i fångläger i Nordkorea som lider mer än alla helvetets kval på jorden. Om de överlever en stund så blir de inte så jäkla mycket äldre. Men inga stödorganisationer, inga upplopp, inga människor som klistrar fast sig på gatorna för deras skull. Eller springer omkring och ropar slagord för att frige dem och dem. Jag undrar ofta över det där. Alla ni som gapar över alla människors lika värdighet. Nej, det säger ni inte, men det är det som det egentligen betyder. Inte värdighet säger ni, utan värde. All right, vi går på det då. Alla människors lika värde. Men de som är i Nordkorea, som är internerade, som hungrar och svälter och misshandlas och torteras och som avrättas utan vidare spisning. Världen är tyst. Helt tyst. Hur såg det ut i Sydafrika när det höll på som värst? Ja, det var ett jäkla liv. Och det må ju vara så att det var berättigat. Men var det isolerat? Nej. Hur ser det ut i många afrikanska stater även idag? Hur ser det ut i fånglägren i Iran? Iran, som en gång var ett land som strävade efter att bli så nära västligt som det kunde bli. Med härliga människor, fungerande samhälle. Och så blev de ockuperade, övertagna av vi vet vad. Nu dör det massvis av unga kvinnor och andra kämpar för att de ska försöka slå sig fri från tyranniet.
När hörde du de här kvinnliga feministiska regeringen säga något om det senast? Ann Linde eller de övriga hönsen som springer omkring och drar på sig huvuddukar i solidaritet. Med vad då? Vad är solidariteten med de kvinnor som dör och misshandlas till döds av det som kallas polis? Som sagt, jag har varit polis. Skäms inte ett ögonblick för det. Ibland har det varit hårda tag. Tveklöst. Skäms inte för det heller. Men det har varit när det har varit berättigat. Men som den australiensiska polisen, som de har betett sig, som vi ska se strax. Alltså, det saknar ord, det saknar beskrivning. Varenda en av dem där som går omkring i en polisuniform, de ska gripas, de ska åtalas, de ska rannsakas och de ska ha mycket kännbara fängelsestraff. Och jag hade inte tvekat en sekund att vara den som är med och griper dem. För så där beter man sig inte. Det är fruktansvärt. När du har fått uniform och beväpning och ditt uppdrag att vara samhällets beskyddare. Men så har du despotiska, galna ledare som säger till dig: vänd dig mot folket, slå folket, skjut mot folket. Ja chefen, det ska jag genast göra. Då har du varken bollar mellan benen eller en ryggrad att resa dig upp med. Det är helt enkelt fruktansvärt. Men säg något, det händer väl bara i Australien? Gör det? Jag har visat de här bilderna flera gånger tidigare. Och jag tänker inte låta dem bli bortglömda. Det här är inte så länge sedan, det är förra året, eller hur? Svenska poliser. Finns det någon likhet? Jag tänker att jag tror det. Ryggradslösa. Karaktärslösa. Fega. Som inte bara säger: nej du fan. Det här gör jag inte. Jag är folkets polis i kampen mot brottsligheten. Men så fan att jag ger mig på och vrider upp armarna på gamla pensionärer som visar upp en liten protestskylt. Det gör man bara inte. Inte om man är en man. Och det omfattar även om du är en kvinna. För ni förstår vad jag menar. Du ska ha ett psyke som är stål mot sånt där. Man gör det bara inte. I det här filmklippet som vi kommer att se så är det mot slutet en kvinnlig polis, en sergeant, som säger att anledningen till att det här var olagligt, det var bara för att deras premiärminister hade bestämt att det skulle vara olagligt. Vad lever du i för sorts demokrati då? Ja, inte alls, du lever i en diktatur. En diktator bestämmer. Den där polistjejen kan jag säga var värd en extra hyllning. För hon avgick. Hon vägrade att administrera något så jäkla fruktansvärt som det som skedde. Och ni vet, jag har pratat om det tidigare. Jag har sagt det här med Handmaid's Tale. Ja, det är en berättelse, det är en fantasi, det är en bok. Och jag vill kanske så där med själva storyn. Jag menar, hon författarinnan, hon har väl gjort, den är seg emellanåt. Det kallas världens bästa serie. Det är det absolut inte. Definitivt inte. Det finns många som är mycket bättre. Men just det här dystopiska som de skildrar i det där samhället, i det här fantasilandet Gilead som då i gamla USA, som har genomgått någon form av revolution och blivit en totalitär militärmaktsstyrelse. Det är ganska tankeväckande ska jag säga. Nu börjar vi prata baklänges också. Kalle sidospår, avspår och jag vet inte vad. Det är ganska tankeväckande för att man kan ju säga och skratta bort och säga det är bara en film, det kommer aldrig att hända. Nej du. Och så ser vi scenerna från inte bara Australien utan från många andra länder. Vad gjorde det här psykfallet trudelutten i Kanada till exempel mot sina egna medborgare?
Och han går fortfarande fri. Vi sa ju efter andra världskriget att aldrig mer tyranniska, demoniska diktatorer. Och ändå så dyker de upp hela tiden. Och vi ser allt mer och allt klarare hur de samlas runt sin ledare. Klasse Svabbskaft, den vidrige nasse som världen borde göra uppror mot. För vi kan inte styras av sånt där. Ja, det är hemska bilder och det kommer ju att innebära att den här videon blir tvärbannad såklart. Gul och röd och blå och allt vad ni vill, det skiter jag i. Bilderna måste visas. Det lustiga är att jag har ju lånat det här lilla korta klippet från, som sagt var, Sky News Australien. Och det ligger på tuben. Hur går det till nu då? Jag kommer ju att bli bannad, men det funkar där. Nu är det ju också så att i det där klippet så finns det då de här bilderna som det är lite musik i bakgrunden. Lite känd sån här, ja, kan man säga, igenkännande musik från Australien. Och det gör ju också att det kommer att bli, ja, men jag bryr mig inte. Låt det bli bannat och stoppat och vad du vill. Det bryr jag mig inte. Det är viktigt att du får se det. Och som sagt, direkt ovanpå det så kommer det ett annat klipp från min favoritöverste, Mr. Richard Black. Så du har sett ett inslag av redan och jag tror att han kommer att få anledning att återkomma. Det han tar upp här om Nato, mina damer och herrar, lyssna med alla öronen spetsade. Därför att det här är ju liksom ingen duvunge. Men det känns rätt bra för mig. Och jag tror att Christer håller med. För vi har båda i program efter program så har vi tjatat om, vi amatörer, varför finns Nato? Varför försvann inte Nato när Warszawapakten försvann? Det är ju faktiskt en väldigt berättigad fråga. Och hör vad översten, juristen och senatorn har att säga om det. Det är faktiskt, ja, det är både glädjande och chockerande samtidigt. Därför att det är klart att det är roligt att få rätt. Att ibland kunna få säga vad var det jag sa. Men Nato, som vi nu har egna hemsföreståndare i vårt fantastiska land, som står upp och säger att det ska vi vara med i. Och ett parti som jag en gång tillhörde och trodde på och som var absoluta NATO-motståndare, det gick göra bara en sån där vändklack och säga att ja, nu ska vi gå med det. NATO är ett jättehot. Lyssna på överste Black. Och med det så ska jag dra igen. Som ni nu hade hoppats jag hade gjort redan. Eller hur? Och så ser vi om vi inte har något annat spännande som kommer rätt snart. Det kanske inte direkt inkluderar mig, yours truly. Men det behöver det inte göra. Jag tycker att den här kanalen kan framföra lika väl andras kloka tankar. Och det ska jag med största glädje försöka göra framöver. När det gäller det utländska materialet så är det ganska mycket jobb med själva översättningar. Och du, om jag missar något ord ibland. Jag har någon sån här litet troll som skickar något mejl ibland och jag blir så full i skratt. För då har han hittat någon litet ord där som jag har missat. Förmodligen så pratar jag flera språk 10 gånger bättre än vad han gör. Men han lyckas hitta att det var någonting som jag inte har rätt uppfattat av vad den här personen säger. Och så ska han göra sig lustig och löjlig över det. Du är välkommen att försöka själv så ska du få se hur lätt det är. Men i det stora hela så är jag ganska nöjd med de här översättningarna faktiskt. Och jag tror att du som tittar också har en viss glädje av att det är enklare trots allt. Även om engelskan som Dick Black pratar är ganska klar och lättförståelig.
så finns det ord och passager och innebörder som väsentligen underlättas utav att man ser en undertext. Så att jag hoppas att du uppskattar det, och jag ska försöka köra lite vidare med det när vi hittar någonting som är bra. Men återigen, tänk på det här med det totalitära samhället. Det mest chockerande i det här avsnittet som vi gör idag är självklart de här korta klippen från Australien. Det får inte vara så. De poliser som lånar sig till det ska ha sparken på stående fot. Och jag hoppas att det finns tillräckligt många andra poliser och militärer som förstår innebörden av det här. Och ser till att vända sig mot sådana diktaturfasoner som tydligen, det är tydligt att det finns liksom inneboende i vissa människors, de ser snälla och artiga och säger rätt saker när de pratar, men så vid rätt tillfälle så växer hornen ut och man visar sitt rätta svarta jag. Det är inte trevliga bilder. Okej, nu tar vi och tittar först på inslaget från Sky News Australia, och direkt efter det så kommer översten tillbaka och lyssnar noga på vad han har att säga. Vi hörs och ses igen. Hej! Now to matters closer to home, and Victoria Police is again trying to rebuild their image after enthusiastically serving as Dan Andrews' COVID enforcers for more than 2 years, where they terrorised pregnant women for Facebook posts, harassed little old ladies on park benches, and shot scores of protesters with non-lethal rounds. But now Vic Paul wants you to know they didn't enjoy all that overreach and excessive force. No, Victoria Police Chief Shane Patton says he is bruised by the work his force had to do during COVID lockdowns. You feel bruised, Commissioner? How do you think these Victorians feel? To have endured the world's longest lockdown. Okay, they're shooting. They're now shooting. It's painful, but it is absolutely appropriate. Yeah, we're just at the intersection of Victoria and Lygon Streets, where an enormous amount of police are now gathering. It's the most important commitment for Victoria Police, forcing the Chief Health Officer guidelines. Totally flatten that curve. Well, Victoria Police will take whatever steps they need to take. Protests don't work. Protests are not smart. They're not lawful. Anything in relation to Facebook post? You know what? It's illegal. All of it can be avoided if people don't protest. She doesn't want the vaccine, and look what they've done to it. She was a hero last year, and now look at this. Get off of me! He's choking me. For a mask, for not having a mask, so that's pathetic. She doesn't have a mask. Are you serious? Are you serious? Just for not having a mask. Media is being prevented from showing aerial pictures of the Melbourne protests and riots. For what purpose? You don't respect our working environment. The only reason that protests are illegal is because Daniel Andrews made it so. And that compilation courtesy of Milk Bar TV, and there's plenty more where that came from. As you know, we've got plenty of similar footage we've been showing you over the past 2 years. There needs to be a reckoning for the gross overreach that saw police behave in that manner, whether it was forcing children off playgrounds, crash tackling people for being unmasked outdoors, or gleefully handing out crippling fines to people laying flowers at a cemetery. Yes, that happened. PR campaigns and sob stories about feeling bruised from police command are no substitute for accountability. I'm very pleased to be here with Schiller Institute
And I want you to just know in advance that I come at this as a very patriotic American. I've risked my life hundreds of times in combat, and so I'm very patriotic, but I'm very concerned about NATO. NATO, in my view, poses a very grave threat to world peace. In fact, it is the centerpiece of the deep state. Going back in 1949, NATO was formed as a defensive alliance against the Soviet Union, which was massively powered by nuclear weapons. The Soviet Union, in response, formed the Warsaw Pact 6 years later in 1955. Many years of Cold War went on. Fortunately, there was no nuclear war or conventional war. The Cold War ended in 1991 when the Soviet Union dissolved and communism was discredited. The Warsaw Pact dissolved that same year. Now, by 1991, NATO served no practical purpose, and it should have been dissolved. It would have been a great thing for world peace had it been dissolved. The prospects for a permanent peace were very bright. The distance between Germany and Russia was over 3,000 miles, a huge buffer against any sort of an accidental missile launch or a hostile invasion one way or the other. So at that point, the prospects of a World War III were extremely remote, and this was a very fine time. Backing up just a year before that, in 1990, President George H.W. Bush and the top brass from NATO guaranteed President Gorbachev of the Soviet Union that if he would not interfere with the reunification of Germany, that NATO would not move 1 inch to the east towards Russia. And he accepted that agreement and carried it out loyally. But NATO lied, and they lied massively. Instead of observing their promise, NATO rapidly advanced until today. They lie within 20 miles of the Russian border. So they have advanced, NATO has advanced the same distance approximately as from coast to coast in the United States, from New York City to San Francisco. Now, instead of dissolving NATO, the alliance grew from 16 members to 30 members. And they did this by falsely portraying Russia as the reincarnation of the Soviet Union, which it was not at all. Now, it's important to realize that Russia's population is half that of the United States, and its economy is only the size of Italy's. A good measure of the genuine risk from Russia is that Germany, which is the industrial powerhouse of Europe, assessed the threat of Russian invasion as so remote that they have reduced the number of tanks from 5,000 during the Cold War down to 200 today, almost nothing. Now, Donald Trump campaigned on withdrawing from NATO because it was obsolete. And he made a pledge to normalize relations with both Russia, with Syria. However, the problem with this is that it would have destroyed the raison d'etre, the very reason for the existence of NATO and the deep state. And it is that principal reason, in my opinion, that caused President Trump to face a continuing coup that began before he was elected and that culminated in the massive election fraud that we have just seen. Now, the Russian hoax put President Trump's back at the wall. He was forced to modify
his anti-NATO rhetoric and sort of morph it into a demand that NATO simply purchase more weapons. They've done this. And of course, this has only further exacerbated the arms race between NATO and Russia. Now, NATO and the military-industrial complex, the entire deep state, employ millions of influential bureaucrats. They depend on public perceptions of non-existent threats for their existence. There are millions of defense-related jobs that are involved in this. But the fact is that except for minor border skirmishes with Mexico, the United States has never been invaded by a foreign nation since the War of 1812. Back then, we were a small, weak nation, and today we are now the monolith of the world. The U.S. defense budget is so large that it's now larger than the 10 largest defense budgets of other nations. We have 3 times the budget of China, 15 times the budget of Russia, and 40 times the budget of Iran. The U.S. Navy has 3 times the naval tonnage of either Russia or China. Their navies are primitive. While we have 11 massive carrier task forces to project global power, both China and Russia have only 1 modest aircraft carrier apiece. Now, Marine troops, naval infantry, are a measure of a nation's power to invade other countries from the sea. The U.S. has 15 times as many naval troops as Russia and 8 times as many as China. So anyone who imagines that perhaps we're threatened by some sort of an invasion needs only look at the size of the U.S. Marine Corps and the size of their Marine forces and realize that that is a fantasy. With the U.S. in the lead, NATO has taken recklessly provocative actions against Russia to deliberately heighten the tensions. We repeatedly fly nuclear-capable missions directed towards the border of Russia, and just before they reach the border of Russia, they peel off and go off in their directions. But this, just in the month of August, it forced Russia to scramble jets to intercept these bombers on 27 different occasions. The provocations, both naval and by air, have become so militant and so risky that in 2019, President Putin made the decision to unveil his previously secret hypersonic nuclear weapons program. He did this not to bluster and impress the world, but he did this to ward off any possible offensive action towards Russia. He's followed that up by announcing that he's going to arm the Russian Navy and the Russian submarine force with hypersonic missiles. Now, with virtually no buffer between NATO and Russia, these missiles, which cannot be intercepted, are able to reach Washington, D.C. or New York City from Russia within an hour, and for missiles that are fired by Russian submarines offshore, within several minutes, they can literally exterminate the entire population of Washington, D.C. or of New York City. This is an extraordinary danger to the American people. It's one thing we need to understand. Russia does not want war. They don't want a nuclear war, certainly. And they cannot fight
the United States and NATO conventionally. But the U.S. has dismantled almost all of the nuclear disarmament treaties that were painfully negotiated over decades. And now we are developing small-yield nuclear weapons whose only purpose is to make nuclear war a more practical reality. So NATO, which once defended Europe, is now fighting aggressive wars in the Middle East, and they're being recruited to confront China and to join in on that venture, which is very likely to occur. Each of these expansions of NATO raise the specter of a nuclear war. If World War III breaks out, it will kill vast numbers of American citizens, and NATO will be to blame. The death toll will exceed any war that has ever been fought by many, many times. It would poison the earth with radiation. It would cause a total breakdown in trade, transportation, and food production. It possibly would end civilization altogether. Now, it's important for Americans to understand the geography of the world. The United States was blessed by having massive oceans on either coast, the Pacific, the Atlantic, that extend for many thousands of miles. So we are not threatened. No nation can invade the United States. And unless we threaten others, there is absolutely no realistic fear of war. Ordinary Americans gain nothing by the endless wars that we're fighting under the aegis of NATO and our allies. And it's important to realize that when the balloon goes up, top government officials and the global oligarchs will shelter in prepared underground cities, but the rest of us will be incinerated by their folly. We will have NATO to thank for the demise of Western civilization. Thank you very much. Oh!